Tja, Anders. Ja, så. Tror du att du kommer att flytta ihop med någon inom en snar framtid? Flytta ihop? Kanske. Gifta mig? Inte på många år. Barn? Ja, så småningom. Men det är så mycket saker jag vill göra innan, liksom. Det är saker jag vill förkovra mig. Jag vill resa. Jag vill uppleva mina drömmar. Hur tänker du nå dina drömmars mål då? Det finns bara ett sätt. Det är som amerikanerna brukar säga. Keep your eye on the ball. Jobba hårt. Det tycker jag är ett bra talesätt.